Jönsson och är tillbaks med lite hår. RFSU, ja det är kul att gå till RFSU. Så ta med dig din brud, hit till stället med sug, för det är ju din skyddsombud. Ja, RFSU. All right. Det är ju en ganska kort jingel vi har i introt där, det vet du hur crazy. Men ja, vi, precis. Ja. Ja. Jag kan inte hålla mig ibland. Nej, jag vet det. Vad kul, vi är tillbaka. Ja, inte för er, men för oss kan man säga lite grann. Det blir kul för er sen när det är slut och ni får komma hem igen. Välkomna alltså då till Leicester med gäster. Direkt från Portepelle, mitt i de centrala utkanterna av Göteborg. Vad händer idag? Vi har skräcktema faktiskt. Det är det ju varje vecka kan man säga. Det är lika ruggigt varje gång. Så är det ju. Men det är lite ändå lite extra så där. Det är ju Halloween-tema. Vi har Eddie Bengtsson här som gäst ikväll. Han är hemlig så vi kommer inte avslöja hans namn för en lite senare i programmet. Så att ni får hålla er till tåls lite grann där. Och så har vi Erika Johansson, långsysslare kan man säga så. Är ni med? Ja, Göteborgs humor. Det är lite grann det vi pysslar med. Massa andra grejer i programmet. Så det är ju bara en timme lång så snart är det över. Ni kan ju gå och göra annat också under tiden om ni inte vill ta del av detta. Vi får in många frågor så här om programmet då från tittare. Och en bland annat är ju då, är det fördröjning i Gråbo? Ja, det är det. På det mesta faktiskt. Det är ju inte bara det här programmet utan där halkar de efter kan jag säga. Det är väl lika bra att köra igång Crazy så att vi kommer hem någon gång här. Jag tycker absolut, måste vi göra. Ja, stor applåd till vårt husband Crazy Lager. Boom, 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 boom. Åh, vad det låter bra. Ja, det är oet i bommet som gör det. Var det mer lagom där kanske? Ja, var det kortare. Lite kort. Nu har jag hunnit förbereda mig här. Så att den här du blir aldrig den. Nöjd. Nej, men det är ju du har femte programmet detta, vet du. Vi håller ju på att olja in detta maskineriet. Ja, det är sant. Ja, det går det tar sin tid. Ja. Ja, det gör det. Ja, men vi är ändå kul. Vi är igång igen. Ja, verkligen. Jätteroligt. Ja. Jag har saknat dig. Ja, har du det? Ja, den var jag inte beredd på. Äntligen är vi igång. Ja, då har jag väl jag saknat dig med då. Ja, du är mysig du. Ja, du, vad har du gjort sen sist? Eller, ja, sitter du kvar hemma? Jag har spelat helt igen. Hör du? Ja, det har jag gjort. Ja. Så jag har varit hemma och pillat på mina instrument, vet du. Ja, pillat på grejerna lite grann. Ja. Du, sist när det begav sig här så var ni ju faktiskt två i bandet. Två i enmansbandet. Ja, precis. Men han hoppade av mitt i direktsändning. Ja, det blev faktiskt så. Ja. Det är ju inte lätt i ett enmansband att hålla sams. Nej, just det. Vet du, speciellt när det blir fler. Ja, hör jag nu att fick han sparken? Nej, jag vill inte avslöja riktigt vad som hände. Annars hade jag tänkt fråga. Vi är vänner nu igen. Ja. Så att, men det Vad säger ni andra i bandet, hade jag tänkt fråga. Det är ju delade åsikter kan man säga. Ja. Kan man, om man vänder på det så kan det vara gött att bara vara det vanliga gamla gänget igen. Ja, på ett sätt så är det faktiskt lite skönt. Ja. Ja. Den här tutan är ju många som frågar om, ja. Som du tutar i under kvällarna här. Vad heter den? PP, han brukar kalla den för The Crazy Horn. The Crazy Horn, precis. Ja, det var ju fantasifullt, ja. Eftersom det är Crazy-tutan då helt enkelt. Ja, precis. Ja. Ja, och du kommer vara med här under kvällen då och köra lite trödelutter mellan varven. Jajamän. Har du en liten trödelutt som vi kan få känna jag på? Jag kan slänga på en liten om du vill. Ja, så vi vet hur det låter när en kommer. Så att vi... Ja, vi tar den här då. Känner du igen den? Ja. Nej. Nej, det är ju serietema, vet du. Dallas från 80-talet. Ja, Dallas var det, ja. Ja. Eller inte. Eller inte. Nej, precis. Ja. Det är ju det som är frågan. Ja, just det. Och det är ju Halloween-tema. Ja. Ja. Har du gjort något kul i helgerna när det var Halloween? Ja, men vi har firat lite grann med familjen och sådär och med släkten. Ja, har gjort det. Och sen så har jag ju... Jag har varit utklädd som Dracula här då, så att jag har skrämt lite barn och sådär. Ja, men det är ju ingenting vi har sagt kan jag säga här i redaktionen, att vi ska vara utklädda idag. Det är ju inget som vi har kommit överens om. Nej, det verkar inte så. Nej. Jag tog med faktiskt, jag har med en liten utklädd om det skulle vara så under kvällen. Så tog jag med Magnus Ugglas peruken och kalufter. Jag är lite besviken måste jag säga. Ja just det, men jag har alltså inte blivit underrättad om det. Men däremot så var jag ute med ungarna här nu då i helgen och körde bus eller godis. Så jag gillar snask, det gör jag. Så att jag passar på. Så jag tog med faktiskt en bild här på när vi var ute, hela släkten faktiskt.
Det är mysigt. Jag tänkte bara vara kul att titta på. Ja, verkligen alltså. Vi har även vår sidospark med oss här ikväll. Pipistrello heter du. Välkommen! Hej på dig! Hallå Pippi. Är det bra med dig? Skulle vi klä ut oss idag? Nej, men han har ju fått... Han... Det var ju sagt så, det vill jag ju minnas alltså. Ja. Vi hade ju ett möte, vi pratade om detta och... Ja, jag måste missa det. Ja, jag missat det. Ja, jag måste också. Ja, men det är jättetrevligt alltså. Jag ska inte ta ifrån dig någonting. Det är jättetrevligt att du spökar ut det på det där viset. Ja. Har du det lite extra ruggigt hemma nu i dessa tider, Halloween och så? Ja, det är ju hela stan ser ut som den ser ut. Den är ju uppgrävd så att det är ju ett helvete. Ja, det är alltid lite ruggigt på ditt jobb där. Sist höll jag inte på att komma härifrån. Götatunneln håller ju på att greja med och de förlänger ju det hela tiden. Så att, ja. Du klagar ju väldigt mycket. Har du positiva inslag i ditt liv också? Nej det har du inte. Nej. Men det är så här, vi har fått in lite respons från förra programmet här då, där du var ju. Du är ju flygande reporter kan man säga. Och då är det lite grann din mickteknik ska vi säga som har varit i blickfånget. Ja. Då är det främst ett av inslagen här där just din mickteknik är fokus. Vi ska titta lite grann på det inslaget här. Då kommer det. Här har du alltså börjat prata då, inte i micken förvisso. Men så, här händer någonting. Du får instruktioner där, ja. Där börjar du prata i micken. Ja. Oh, hallå. Oj. Alltså det här är snyggt. Ja. Så fort du får instruktioner så börjar du prata i micken. Det, ja. Ska vi se? Vi tittar igen i slow motion här. Där. Ja. Där kommer den upp. Ja. Ja, övar du mycket mickteknik i micken hemma? Du gör det, ja. Speciellt så faktiskt. Det märks kan jag säga. Ja. Och kul att du ändå tog upp det här inslaget här. Det är ju lite kul. Tycker du det? Ja. Det var inte jag. Det var ju någon som uppmärksammade tittare. Ja. Det verkar ju som att vi var tittare då. Mm. Jag tänkte bara lite grann för att sätta stämningen här ikväll med Halloween-tema och allt då. Att vi ska börja med att visa ett riktigt skräckklipp faktiskt. Och nu vill jag varna lite grann här, höja ett varningens finger. För, så är man känsligt lagd så håll för öron och ögon nu för nu blir det ruggigt alltså. Nu kommer ett riktigt Halloween-klipp här nu, Halloween-tema som det är. Vi rullar här. Det är kosmetiker i skrivbord och snår. För idag är det... Har du det, min allra kärna? Ja, ruggigt. Ja, man är inte beredd på riktigt det. Nej, den, nej. Ja, det kom ju väldigt plötsligt där. Ja. Ja, är man inte beredd på det så blir det ju lite ruggigt så. Men det är ju också Halloween-tema. Ja, vi skiter i det. Vi tittar istället på våra hålltider här för ikväll. Då ser det ut så här. 19.20. Crazy slår näven i bordet och kräver 500% löneökning. Annars kommer han bara spela Nick Borgen B-sidor hela kvällen. 19.28 så kommer vi ändå överens faktiskt. Och vi kör Nick Borgen B-sidor hela kvällen. Så är det. 19.45 är då resten av programmet. Så ser det ut. Kul. Välkomna. Ja. Nu kör vi igång här då. Vi ska alldeles strax välkomna in kvällens gäster. Den hemliga gästen som vi alltså inte avslöjar för en lite senare i programmet, Eddie Bengtsson och Erika Johansson, då, längdhopperskan och långsysslaren och gör mycket annat där. Men först ska vi bara över direkt till Gråbo Live och det som sker i detta nu just där. Ja, det är alltid action i Gråbo. Alltid action i Gråbo. Händer alltid något där. Ovanligt ljust får man säga över den här tiden ändå. De har kanske inte ställt om till vintertid där än. Nej, så måste det vara. Ja, vi sänder alltså i detta nu då Läste med gäster live från Porto Pelle i Göteborg. Och vi har fått in lite, vad ska man säga, inte klagomål, men lite frågetecken här kring om det verkligen är live eller inte. Och vi har ju lite grann ifrågasatt det också tidigare kvällar här. Så nu ska vi faktiskt testa lite grann här om vi verkligen ligger ute live. Och det kan ju som sagt vara bra även för oss att veta om det är live eller om det är efterredigerat det vi sitter och säger här nu. Eller om vi går ut direkt. Det kan vara käkt som sagt. Men nu ska vi kolla och berätta då. Ja, jag tänkte berätta det nu. Ja, okay. Ja. Du gör så här alltså. Vi visar ett klipp här nu som är lite på gränsen. Ja, inte helt okej. Okay. Så att om nu då det är live så kommer Facebook gå in och bryta direkt. Ja, just det. Ja. Det är inte dumt va? Nej, jag fattar. Så att det är det live, då bryter de direkt. Ja. Ja,
Annars så kommer det bara flytta på. Vi testar, vi kollar här nu. Nu sänder vi det här. Hjärtligt välkommen till premiärsändningen av programmet God kväll, där i afton kommer att hända en hel del. Hej, hej, tjena mors. Ja. Det verkar vara live. Det var ju tydligt. Ja, för där gick de ju in och där satte de ner foten, får man säga. Absolut. Det var inte okej. Nej, just det. Ja, vi ska säga också att ni, om ni där hemma då är med och delar livestreamen, så blir vi väldigt glada då. Och det ni vinner på, det är att ni irriterar folk i Facebookflödet helt enkelt, som får ta del av den här dyngan också då. Det blir ju aldrig någon glad av, men liksom, om det är någon som de har en liten fade med kanske, så kan de slänga in en sån i. Så gör gärna det, dela och gör någon lite extra irriterad. Hur gör man då det? Ja, man letar upp sin mobila telefon och så slår man in 112, begär psykvården, och så kommer de och hämtar den, och så slipper man den här dyngan helt enkelt då. Och så, ja, det där löser ni. Jag ser ju att du har ju en annan telefon med dig. Varför har du den? Den här? Ja, den har du inte haft tidigare, va? Nej. Varför jag har den? Ja. Ja, om det ringer. Ja, ja, okej. Okay. Får vi svara? Ja, ja, okej. Okay. Det är inte så komplicerat. Utan, nej, nej, nej. Du har fått en egen crazy-mugga. Jag har ju lästermuggen där. Du har fått en egen crazy. Jajamensan. Ja. Det är ju Studio Anders, vet du. Han har ju lite kontakter så, vet du. Så att det kan bli ett crazy-paket så småningom. Kanske. Ja, så du tar fram här. Ja. Ja, är det tusch eller vad är det han har skrivit med? Nej. Det är ju riktiga grejer, vet du. Ja, ja, okay. Det är ju liksom inblästrat och allting. Är det det? Ja. Ja, kan jag berätta annars hur vi gör det här? Det är alltså, då har vi tuggat vid knott, massor med knott. Och så tar vi blåsrör och så skjuter vi det på muggen så här. Och så kör vi med skärbrännare sen och så sitter det som berget. Vet du. Det får inte loss detta. Nej. Du, har jag nämnt det förresten tidigare att jag bor i Gråbo? Ja, det har jag hört. Det har jag hört förut. Det har du hört någonting om? Nej, men, ja. Jo, men så är det. Och jag har ju berättat lite grann och visat lite bilder och sånt där. Och ikväll, Crazy, så tänkte jag dela med mig av lite ordspråk faktiskt som vi slänger oss med där uppe i Gråbo. Jaså? Ja. Unika för orten, alltså. Det var, jag har inte hört dem här någon annanstans. Nej. Jag har tagit med dem i skrift lite grann. Vi kan titta på något här, ett ordspråk alltså som vi slänger oss med uppe i Gråbo. Ropa inte hej i Gråbo. Nej, det är för tidigt. Ja. Ja. Det är alldeles för tidigt sen. Den kör vi ganska ofta med. Vi har inte, allting är möjligt. Det är ju garanterat. Det kan du, så är det alltid. Den stämmer. Den kan du köra när som helst. Nästan. Fasen. Ja, det är nästan som ett eget språk där. Alltså. Ja, det får man säga. Ja. Kan du ta med och köra hemma också? Det passar ju ganska nästan var som helst. Ja. Du, innan vi kör vidare här, Crazy, så har vi faktiskt fått in en fråga direkt här då från en tittare. Och det är Lasseman igen. Asså. Ja, från Arvingarna. Han skriver ju in varje vecka här. Ja, han har gjort av sig om både det ena och det andra. Ja, det får man säga. Mycket kring Fråga doktorn där i början. Vad vill han nu då? Nu ska vi se. Nu skriver han så här. Hej Lester, jag kunde inte undgå att lägga märke till att Kasper Janebrink var gäst i programmet här om sistens. Och det stämmer ju. Ja, amen. Det var han ju. Ja. Varför har inte jag blivit inbjuden? Vi spelar inga instrument i bandet längre, så jag är lika mycket frontfigur som alla andra. PS, jag ser väldigt allvarligt på detta. Med vänlig hälsning, Lasseman i Arvingarna. Aj. Du är ju samma bransch där lite grann som han. Är han lite känslig av sig så? Jag trodde inte att det var så farligt liksom. Nej. Ändå. Men det verkar ju vara en större grej. Ja, det verkar ju vara så. Jag vet inte, han är ju välkommen givetvis till programmet. Naturligtvis, klart. Alla i Arvingarna får gärna komma. Alla frontfigurer i Arvingarna är ju välkomna till programmet. Hur som helst, då har det blivit dags här att välkomna in kvällens gäster. Jag säger välkommen in till mattliggaren och brottningsbekämparen Eddie Bengtsson och den hoppfulla sandlådearbetaren, mat- och danskonstnären Erika Johansson. Gimme, all night long. Ja, välkomna. Tack så mycket. Ja, vad roligt att ni är här. Jag har ingen aning om vad ni har gett er rum på som de flesta andra gästerna i det här programmet. Men det är beundransvärt, Erika. Du kommer alltså direkt från ett personligt träningspass i Borås. Nej, hemma i landet. Gråbo. Nej. Det är därför hon är lite sen. Ja, just det. Lite tagen så. Ja. Men det är så. Nej, men jag var bara där och startade upp det och sen sa nu får ni klara er själva. Men du sa, mitt träningspass slutar klockan 7, men det var ingen fara, jag hinner väl, sa du. Jag slutar 6:45, gick jag. Ja, då är det ingen fara, du är oceaner av tid. Ja. Men du är alltså personlig tränare.
Ja, det kan man säga. Ja. Och det är du ju inte ensam om att vara, kan man säga. Det är ju ganska vanligt att vara personlig tränare. Är det det? Ja, det är inte alla. Det är inte var och en som är det, men det är, du är ju inte ensam. Nej, det är jag inte. Eddie har ju också kunskaper om detta område. Har du det? Ja, jag skrämmer dem, gör de inte som man säger så. Du stämmer dem? Ja, det kan jag göra det också. Ja, just det. Ja. Det är också en... Ja. Och nischa sig lite grann som personlig tränare. Jävla bra karriär faktiskt. Annars har jag ju märkt att det är någonting jag kan sakna i branschen lite grann så... När jag är ute och på den, det är ju en opersonlig tränare. Det hade jag velat se mer av. För oss som kanske vill hålla lite mer distans till träningen så känner jag... Finns sådana? Ja. Det är de är också fler än vad man tror. De är ännu fler. Är de det? Ja. Oh, okej. Okay. Men inte om man googlar det. Då är det ju väldigt få opersonliga tränare man hittar. Ja, de lägger sällan upp bild på sig själva. Ja, gör inte det. Nej, de är så jäkla opersonliga alltså. Jag förstår. Ja. Men alltså, om det skulle vara lite tryta om uppdragen så kan man ju alltid slå över till att titulera sig opersonlig tränare. Men det var ett sidospår här. Är du? Jo. Du är alltså då inget monster längre. Utan nej. Du är där själv här nu då. Känns det skönt eller? Nej, jag försökte klä ut mig då och skrämma någon, men det lyckades inte då heller. Nej, just det. Nej. Jag är lite rädd för den då, får jag säga. Men det finns väl kanske skäl till det. Ja, jo, det gör du ju absolut. Det tror jag säkert. Ja. Du är nybliven alltså dubbel världsmästare i veteran-OS i brottning. Stor applåd här för det. Ja. Tackar. Inte OS dock. Så är det. VM. Ja, just det. Ja. Jag brukar ta i lite grann. Så. Ja. Lite grann bara. Ja, just det. Du hade inte behövt rätta mig. Nej, förlåt. En veteran-OS hade varit spännande. Ja. Om de har hittat på det. Ja. Och att jag och Erika har ju faktiskt varit med på samma OS. Så att, veteran-OS? Vi... Nej, inte veteran. Nej, inte då. Nej. Men det är alltid lika trevligt att hänga med nu. Ja, just det. Och även här ikväll. Ja. Men finalen då, veteran-VM. Då kommer nästan direkt från finalen kan man säga. Mm, precis, vi kom hem förra veckan. Så att, det börjar väl landa lite nu att man har ställt till med något som ingen annan har klarat. Ja, ja. Men egentligen skulle du ju bara ta ett guld. Det var så. Den andra flög med och bara farten. Det var så att nu gick fristilsmästerskapet och grekisk-romerska mästerskapet. Det är två olika stilar. Gick på samma plats eftersom de ville packa ihop det efter coronan här. Och min förbundskapten han sa till mig att jag anmäler det till fristil också så får du bestämma det sen. Men så tänkte jag kan ju inte dra mig ur nu. Så att, och fristiligt får man ta i bena och krokas och sådär. Och så tänkte jag, men jag kör på det. Och så frågade de efter, jag hade vunnit det. Hur många pass fristil har du kört? Aldrig. Ja. Så att, ja, det funkar det också. Ja, det är rätt bra jobbat. Ja, tack. Var det så att i finalen här så blev du skallar, du spräckte ögonbrynet och bröt långfingret. Redan innan matchen startade, var det så? Nej, alltså den här motståndaren, en grek i Grekland, det är inte det lättaste. De brukar inte vara bra på fristil utan de är bra på grekisk-romersk stil. Då. Ja, just det. Ja. Ni fattar dem en stund. Och nej, han skulle ju försöka spela tuff mot mig så att det första han gav mig var en riktig tvåtonsskalle och bröt långfingret och ja, sådär. Det roliga var att jag kände inte när han skallade mig, utan han slänger sig bakåt och aj, aj, jag fick ont. Ja. Det är ingen som är förvånad, är du, över det? Nej. Men jag tror vi har en bild här faktiskt från efter den matchen på dig. Du är alltså direkt efter VM-finalen då, inte OS-finalen. Där är jag. Ja. Vad har några känslor här, tankar kring detta? Nej, jag söker jobb som den nya Iprenmannen. Ja, det lägger du bra till. Ja. Ja, jag har lite tankar om det faktiskt. För att så där skulle jag vilja bli liggandes i några månader. Du vill? Ja. Ja, okay. Ja, men Erika, ta det med gubben sen när ni kommer hem. Inte nu, vi är live. Jag tänker man har så här skador ibland som inte liksom läker. Tänk att bara få ligga så helgipsad i någon månad med så här muskelstimulering. Ja, just det. Och komma undan med det så. Ja, ja och så skulle man läka bara. Ja. Har inte du tänkt så? Nej, du hade bara behövt hoppa en dag här. Läka det här mentala. Erika, du är ju fortfarande då, än till denna dag, rekordinnehavare då. Det svenska rekordet i längdhopp på 6,99. Mm. Det är ju fantastiskt. Ja, det är applåd för det. Ja, tackar, tackar. Du börjar redan som 15-åring och tangera det svenska rekordet. Ja, då tangerade jag det svenska på 6,50 och sen så har jag bättrat på mitt eget rekord sen 1989, så det är ett tag nu. Men 15 år sedan jag var 15 år så låg jag ju nästan i mammas mage fortfarande, men du var redan i eliten. Ja, men jag tyckte jag var så stor då. Ja,
Och så, jag är nästan då 30 år, eller är det över 30 år som du har innehaft rekordet? Jag är så dålig på matte. Ja, men börja, räknar du så tar vi en liten paus. 31. 31, ja. Eller 32. Ja, 32 ja. Säger du. Men det är lite länge så, det är inte så att du börjar tröttna lite grann på att... Nej. Varför skulle man det? Nej. Och det är ju ingen som ligger i närheten där heller. Nej. Vi räknar. Långt ifrån. Hur långt hoppar du? Nej, jag hoppar en bit. Det är ju. Men det är ju kort hopp mest. Ja. Många små. Ja, kan jag också. Ett kort hopp eller många små. Många långa. Ja, nu, vi vill inte alls ta ifrån dig den här bedriften här då med att du har innehaft rekordet så här länge då. Men alla dina längdhopprekord, de står ju ganska blekt jämfört med ditt körande i Melodifestivalen 93 med bakom Nick Borgen och Ira Dominguez. Det gör det faktiskt. Det är väl ändå din största bedrift. Applåd på det. Ja, där har du inte varit på den nivån. Så jag pratar med dig. Nej. Men sorry. Hur är just när fick du det jobbet? Jobbet? Ja, alltså var det ingen fick betala för att vara med? Jag vet inte om man kan kalla det jobb. Nej, men det var väldigt spontant så ringde telefonen hemma. En sån, ja. Inte riktigt en sån, men en sån som satt fast i väggen, telefon. Ja, nej, denna gör ju inte det, denna är ju mobil. Jaha, okej. Men det här var en sån gammal, traditionell, hemma i radhuset i Landvetter. Och en herre som inte presenterade sig frågade bara, kan du sjunga? Så. Ja. Så, ja, vem är det som frågar? Vill du vara med i Melodifestivalen? Och då var det ju Bert Karlsson då, som ringde. Och han skulle skramla ihop en idrottskör då till Nick Borgen. Men det sa han inte först, utan han frågade om jag kunde sjunga. Och tyckte väl att jag var hyfsad. Så sa han att men då skickade jag ner ett kassettband. Och det här bandet kom hem och jag tryckte in det i pappas stereo där nere. Och så försökte jag sjunga med. Och tänkte så här, det här kommer ju aldrig gå. Jag kan ju sjunga hyfsat, men det var lite höga toner och det finns två lägen på min sångröst. En är lite starkare och den kan inte gå upp så, och en är falsett då. Så att, men han hade inte berättat att det var en kör. Nej. Jag hade fått lite storhetsvansinne och tänkte jag skulle göra det själv. Det här är ju lite roligt att du berättar det här, Erika, för vi har faktiskt hittat det bandet. Och vi har gjort en lite rolig grej här. Vi har lagt över det på bilden här då på SVT:s bilder. Så vi tonat ner resten av musiken, så har vi höjt upp dig. Äntligen. Nu är det bara du som hörs. Vi lyssnar på detta. Det är alltså, det är väldigt lågt där, för nu har vi tonat ner musiken snart. När du börjar sjunga så kommer. Ja. Och så där, jag förstår faktiskt. Jag fattar nu varför våra mickar var avstängda. Det var de ju uppenbarligen inte. Utan... Ja. Nej. Kommer du ihåg texten förresten? Nej, just det. Så jag behöver inte fråga Chris. Annars kunde vi ju... Det är den enda texten jag kan. Ja, det är så. Ja, ska vi sjunga? Ja, vi tar. We are all the winners. We are all the best. Att vi får vara tillsammans, det betyder mest. Och även om det regnar och ridån har gått ner, så har vi ändå vunnit om alla hänger med. Amen. Ja, det är ju tjusigt. Ja, vackert. Men vad hände sen World Wide Web? Fick du sparken då? Eller? Ja, då tog någon annan över i Berts inga. Kassakon. Ja, så är det. Ja, just det. Ja, det var inte du. Nej, det var inte. Nej. Vi ska ta in jättetrevligt att prata med er. Vi ska bara skjuta in här veckans tittarbild. För det är ju så att man får skicka in då tittarbilder hit till programmet. Och så visar vi upp dem här. Det kan vara hur privata bilder som helst. För att det är ju, Facebook går ju bara in och bryter som det skulle vara fel. Eller på någon fel ton. Ja, skitsamma. Så att här kommer Pippi då in med veckans tittarbild. Och då är det Butter Jonsson i Stora Höga som har skickat in på bild här på årets julvärd. På Stängda kanalen i Gråbo. Vi vet ju alla att det var då Tarek Taylor på SVT. Men detta är alltså årets julvärd. På Stängda kanalen. Har du det? Det är ju en på baksidan där också. Du kan vända på den, för han är lite osäker på om det är den eller om det är... Så, men det är alltså någon av dessa då som är årets julvärd på Stängda kanalen i Gråbo. Tack så bra, Pippi. Så det är bara att skicka in då era bilder till
redaktionen. Vi brukar också då uppmärksamma vilken temadag det är, dagen för sändning här. Och idag så uppmärksammar vi lite extra då att det är nationella dagen för strävhår i motvallstax. Faktiskt. Hade ni koll på det? Nej. Nej. Inte mycket då. Nej, det är ju många temadagar man inte känner till så. Nej. Men man stryker den alltså mothårs då, den här hunden. Så. Det är som jag förstår det. Så fungerar det. Ja. Jag gjorde det med min exfru och sen blev det exfru. Ja. Sen blev det ingen mer med det. Nej. Nej. Grattis exfrun. Ja. Mothårs, ja. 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 Nej, det är ofta är det ju andra hållet. Vet vi, alltså. Vi skiter i det. Vi sänder ju alltså då också hela den här soppan live på vår, inte vår, utan Gråbo Hemvärns MySpace-sida. Har du MySpace? Nej, det var inte. Vi hade det en gång i tiden med Barbados, men ja, men du är musiker, du måste ju ha MySpace. Ja. Okej. Okay. Ja, det är tyvärr. Nej, vi skiter i det. Där kan man i alla fall kommentera då vad som helst och skriva av sig om allt och ingenting, om man till exempel har någon gammal handjagare mangel från mormor Mörtas syjunta i Majerna eller någonting som man vill bli av med. Så slänger man in den i kommentatorsfältet där, så slänger producent Jenny ut den till lägstbjudande sen, så blir ni av med den förhoppningsvis. Eller om ni vill skriva något annat, kanske fråga gästerna någonting eller så, så tar producent Jenny hand om det. Smidigt! Ja, fram med snus och spottkåp, nu har det blivit dags för Gråbokrysset! I en håla, i en håla, Gråbo, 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 Gråbo. Ja. Gråbokrysset. Kanske vårt minst populära inslag. Så är det. Men det är fin jingel. Ja, det är många som hör av sig och säger att det inslaget kan ni stryka. Så att vi kör väl vidare med det. Oh, fan. Ja. Reglerna är ju enkla då alltså. Man svarar på en fråga vilken som helst och skickar in svaret vart som helst, och så ser man sig om i stjärnorna efter svaret. Vinsten menar jag. Det är vinsten man är ute efter. Men det är ju ingen vinst att tala om här inte. Idag kan man då vinna en kampsportsotränad campingblottare från Amöba Camping i Gråbo. Har du varit där? Nej, aldrig. Nej, det är ett riktigt semesterparadis kan jag säga. Amöba Camping i Gråbo. Jag rekommenderar. Ja, och Erika och Ed, här har ni plankat in på ICA Quantum i Sisjön och fixat varsitt svarsformulär där från schackdisken. Jag fick inte plats mellan grindarna. Nej, men då skyndar vi att göra det nu här då, så hinner ni vara med också. För här kommer första frågan då, eller första, det är ju enda frågan. Det är ju bara en fråga, det är ju det som är grå på krysset. Ja, då hann inte ni. Då får ni vara med nästa vecka här. Ja, frågan här då. Vilka var gäster i premiärprogrammet av Lester med gäster? Kommer du ihåg det, Crazy? Nej, jag minns. Säg ingenting här. Nej. Här kommer alternativen då. A. Camilla Lendot Hussein och hennes make Lennart Svan. Eller B. Camilla Lendot Hussein och hennes svåger Glennart Svan. Eller C. då, Camilla Lendot Hussein och hennes husband Glennart. Kan man välja då mellan de tre. Mm. Kan ni detta? Såg ni premiärprogrammet? Nej. Nej, fan. Det var ju det inte många som gjorde, kan jag säga. Men då fyller ni bara i svaret där någonstans och skickar in då vart som helst. Vi ska över till Pippi här nu, som är ute bland publiken någonstans. Är du här någonstans, Pippi? Ja. I micken är inte på så vanligt, eller? Ja, men snabbare nu än förra gången faktiskt. Ja, okej. Ja, vad roligt. Du, det är ju så här att jag är väldigt ensam under dagarna när jag är ute och intervjuar folk här, så att jag tänkte bara kolla hur folk känner sig då inför det här nysläppet här nu på fredag med den här ABBA-grejen alltså. Hur tycker du, Blomman, för övrigt att den här nya plattan med ABBA ska bli på fredag? Ja, ni hör själva, det är ju inget vidare. Vi går också över till nästa fråga här på Pipistrello, och det gäller ju då också om man har satt på vinterdäcken. Hur är det med vinterdäcken, Blomman? Ja, ni hör ju själva. Över till studion och Lester. Ja. Hur gör du när du hittar dina intervjuoffer? Hur jobbar du? Har du någon speciell teknik där när du väljer ut människor, Pippi? Ja, man har ju en sån där så kallad research-avdelning i bilen som vi åker omkring med, så att vi lämnar ut lite grann. Nu ska vi se, nu vill Blomman säga någonting här. Ja, de vill tydligen lyssna på dig istället för den här skiten. Ja, kan jag tänka mig. Det är klart. Ja, du delegerar ju, du har ju en egen avdelning som pysslar med det. Tack ska du ha, Pippi. Ingen applåd där. Nej, jag vet. Ja, jag tänkte bara att vi skulle kika lite grann på vad som hänt sen sist här i ett nytt inslag faktiskt, Crazy. Ja. Jag vet inte, får se vad du säger om detta. Det är ett inslag då vi kallar Gamla nyheter. Ja, den jingle på den också. Gamla nyheter. Vad säger hon än? Ja, men du
jag tyckte faktiskt ny jingle också. Ja, ja. Tack så mycket. Ja, det är så här. Lite lång men väldigt trevlig. Ja, det säger så. Det är bra, det är det som det ska vara. Ja. Alltså nyheter då, gamla nyheter, sånt som har hänt sen sist, men lite gamla nyheter så. Det är så skägg-OS har avgjorts faktiskt i Tyskland av alla ställen då, eller givetvis kanske man ska säga. Ja. Och det var ju en väldig kamp då, spänningen var olidlig om vem som skulle ta hem årets titel då, i skägg-OS. Vi har en bild på vinnaren här. Det blev ju då Kenta Nilssons odödliga mustasch från New York Rangers 76. Den håller ju än. Det får man säga, Crazy. Ja, definitivt alltså. Mm. Kent var ju här och visade upp. Han visade inte upp skägget, gjorde han inte i programmet då. Men han var ju här och pratade om den. Han var ju, hade väldigt starka känslor för den mustaschen. Ja. Det hade däremot inte Helena Alfredsson, hans fru. Nej, jag var väldigt glad att han var med den. Ja. Det får man säga. Ja. Vi tar en gammal nyhet till. Det är ju så då att Lights in Alingsås pågår för fulla muggar i Alingsås av alla ställen faktiskt. Det är de lägger, väljer att lägga Lights in Alingsås i just Alingsås av någon anledning där då. Och det, går ju, det är ju då professionella ljusdesigners som ställer ut sina installationer eller utställningar eller vad det kallas där då. Nu är det faktiskt så här, det är väldigt populärt, har du varit där? Ja, faktiskt. Ja. Amen. Mm. Nu är det så, ja, jag har ingen fullfråga där utan vi måste ju vidare. Nu är det faktiskt så att nu är en liten efterapning i Gråbo. Nu har de faktiskt kört igång här med Lights in Gråbo. Ja, det är en stor satsning. Det är väldigt ambitiöst kan jag säga. Vi har en bild på det. Kolla här. Ja, jag tror vi kan ta bort den där. De har gått all in. Ja, verkligen. Ja. Nej, men det är som det är ambitiöst projekt faktiskt det. Ja. Ja, det var det som var gamla nyheter. Ja, ja, okej. Okay. Vad tyckte du? Nej, jag gillar det alltså. Ja. Jag gillar det. Jag tror det kan bli en efterföljare på det. Ja, man kan ju slipa lite en på det. En långkörare. Vad sa du? En långkörare kommer det bli, tror jag. Ja, det tror du. Ja, du får det du är nog ensam om det. Ja. Ska vi ta en önskelåt kanske? Det kan vi göra. Ja, för det är ju så då man kan ju skriva in till redaktionen här till dig då och önska en låt och så. Eller det är lite snävt är det för du kan ju två låtar så får vi liksom välja en av dem som eller någon av dem som väljer. Ja, det är svårt att nålsöga och passera det. Ja, det är det. Men det är faktiskt någon som har lyckats varje gång. Ja, och kväll här och då har vi en gubbe som har skrivit in här. Han skriver så här: "Hej Lester, nu har jag tittat på alla era program och jag tycker bara det blir värre och värre. Se verkligen fram emot nästa veckas lucka i tablån. Om jag måste välja ett bra inslag i programmet så är det brevfilmen i Fråga doktorn." Ja, det är inget inslag i det här programmet, men det kan man ju välja ändå. Ja. "Kan ni snälla spela I'm Still Standing med Stefan Borsch? Då skulle jag bli jätteledsen. Med välja hälsningar Kurt Kris i Mundal." All right. Ja, kan du den? Jag kan den faktiskt. Ja, du jag gör kan det. Den. Ja. Ska vi köra den? Ska vi ta den då? Ja, det gör vi. Genomför en undersökning om genomsnittssvenskans historiekunskaper. Var inträffade slaget i Vitsen? Look at me, I'm a coming back again. Got a taste of love in a simple way. If you need to know I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah, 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 yeah. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. Once I never could I hope to win. You're starting down the road, leave me again. And the threats you made were meant to cut me down. If your love was just a circus, you'd be clowned by now. You know I'm still standing better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. Thank you.
better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah. All right. Woo! Thank you very much. Tack så mycket. Tack så mycket. Thank you, thank you. Ja, ja, ja. Det här Crazy Horn-partiet där, var det en del av låten? Eller vad sa du? Det här Crazy Horn-partiet, var det en del av låten där? Crazy Horn-partiet? Crazy Horn, det heter ju det. Ja, det är klart att det var. Ja, det var det. Ja, ja, ja. Det var precis, jag har ju tankat det från Elton Johns originalversion. Ja, var det en Elton John-låt det här? Ja, det var det. Stefan Borgs skrev han ju det. Ja, just det. Stefan Borgs menar jag. Ja, ja, just det. Ja, tack så hemskt mycket. Ja, nu äntligen blir det lite underhållning, Crazy. Jajamensan, nu är vi igång, vet du. Ja. Vi ska ta och nämna våra sponsorer här ikväll också. Och ikväll är det verkligen inte vilka rackare som helst som sponsrar. Vi ska ta och kika på en bild här. Det är... alltså... eller ja, jo, det kan vi göra. Leffes VVS begravning AB. Med payoffen och rör du, dör du. Här har de fått till det. Ja. Har du anlitat dem någon gång, Crazy? Nej, det har jag aldrig. Nej, jag kan rekommendera dem. Ja, tillbaka till våra kära gäster. Hej, hej. Ja, Erika, är det så att du är Edus gamla gympalärare? Ja, det är det faktiskt. Det är så. Men, ja, grunden, vet du. Ja. Du är inte så väldigt mycket äldre. Nej, jag vet. Eller, är du till och med yngre? Jag är 25, det kommer jag vara länge. Ja, då är det några år. Ja. Ja, just det. Men du är gammal gympalärare? Ja, men jag var lite skoltrött i gymnasiet redan första året, så att jag gick ett halvår och sen gick jag tillbaka till nionde klass istället. Nej, jag jobbade på något som heter ungdomslag då med den tiden. Jag skulle gå istället på en tvåårig linje på Bugårdens gymnasium, tänkte jag, gick på Fässberg. Det var lite långt att åka från Landvetter också. Så att jag hoppade av och så jobbade jag en termin på Landvetterskolan och då hade jag Eddie i gympa. Det kan inte ha varit lätt alltså. Minns du det? Ja. Nej, han minns det nog mer än jag. Ja, men alla fall kom in en gössnygg tjej där. Första stora kärleken. Och den har inte släppt än. Den håller i sig. Ja, just det. Ja. Eddies farbror var ju vaktmästare på skolan också. Jaha, du hade hela släkten där. Ja, ja. Ja, det, och sen var det någon som städade också. Vem var det? Ja, det var farmor. Ja, rena släktträffen. Ja. Du är gammal gympalärare. Alltså, vi har faktiskt en bild på dig som gammal gympalärare här, Erika. Ja, vi grävt fram. Det är ju, vi jobbar ju mycket med research. Här, gammal gympalärare. Ja, vad fint. Ja, är det, då? Ja, visst. Tack, axlarna. Duktig. Det där kan du inte göra längre. Nej. Nej, just det var den bilden som fick mig att falla. Ja, just det. Det minns du det. Ja, Erika, vi ska ju nämna det också att dina barn är ju superstjärnor idag. Och den ena där är ju influencer och sånt där. Men det där är ju ingenting vi kommer nämna ikväll. Kan nej, gör inte det. Vi vet ju inte vilka de är, vet du. Nej. Internet är ju inget för oss. Nej. Sån skit. Nej, jag kan kolla på det. Nej. Men vi har förstått då att ja, du är ju med i de här filmerna ibland. Då, när de gör så kallade internetfilmer. Mm. Ja, så vi har faktiskt ett klipp med oss här. Jag vet inte om du är med i det här klippet. Men det här är ju sånt de gör då. Så vi har tagit ett klipp från deras YouTube-kanal här och så här håller man på då som ungdom idag. Ja, det var ju när vi övningskörde jag och test. Då. Du är med här alltså? Ja. Så lägger man ut det sen på internet bara så blir man populär. Ja. Så är det. Du må ju ha en massa meriter då, men det största du ändå åstadkommit här i världen, det är ju att du har mött Alexander Karelin, är det inte så? Ja, han var stark. Ja, hur var det, kan du beskriva hur möta det här berget? Nej, men alltså det var sköj. Så jag tänkte att ja, gött, då ska man försöka slå den här bästen liksom. Så när han tog tag i mina handleder så släppte han ju inte sen. Men är det inte så att till och med du blir en liten myra bredvid Karelin? Nej, jag är ju ganska storväxt och när man tänker att hans vader var som mina lår. Mina händer, det var liksom, jag fick ta dubbla händer och så. När han höll i mig så här och jag ryckte och slet och så han nästan bara log så här. Nej.
Men blir man inte rädd för sitt eget liv där då? Har du någon vågar du ens drömma om att överleva en sån match? Nej, alltså det handlar inte om att överleva. Det handlar ju bara om att försöka liksom skada han lika mycket som han skadar mig. Ja, springa därifrån tror jag du skulle säga. Nej, det vågar jag inte. Nej, just det. Han är nog ganska snabb också. Ja, just det. Ja. Vet du vad, Eddie? Det här är kul. För nu har vi faktiskt en liten hälsning här från Karelien till dig. Ja. Här har vi fått till det kan jag säga. Vi tittar här. Ну что, украл у меня возможность. Я же должен был продышаться. У нас с ним разные подходы к жизни. В каждой схватке я должен быть утомленным, но готовым. То есть я должен продышаться, тело, я должен быть убежденным в своих кондициях, умениях, в том, что руки у меня крепкие, в том, что ноги меня не подведут, в том, что все нормально, без кислородной подушки я могу передышать любого на ковре. Он вышел, все, бац, я разминался, а экзамен не получилось сдать. Что после этого остается? После этого, кто бы что ни говорил, никому не верит. Я могу сказать, что остается неуверенность. После таких подарков остается неуверенность. А потом появляется ощущение, что тебя провели на мякине, что ты попался на подвох. Не заметил его сразу, принял. А нельзя было этого делать. И тогда я не делал тренировочную схватку. А когда возникали редко случаи впоследствии, я обязательно шел и боролся после этого. Вместо этой схватки на ковре я боролся за кулисами в тренировочном зале. Шел и делал нормально, и спаял. Det är kul. Ja, det var faktiskt härligt. Att han tar sig tid och... Skönt att man kan ge han något kul i livet. Ja, att han kommer ihåg det. Eller ja. Ja, lite så. Ja. Du har ju pysslat med MMA också. Det måste ju vara det tuffaste man kan göra här i världen. Nej, brottning är mycket, mycket tuffare. Är det så? Ja. Ja, okej. Okay. Då skiter sig en rad följdfrågor här för mig. Kan ja, det var, jag visste det, för jag läste manus innan. Är det okej okay om jag ändå går den vägen? Ja, vi kan. För det kan vi ju klippa bort i efterhand, vet ja. Du, det är inte live eller så. Nej. Din sista MMA-match i karriären så var det så, nu får jag läsa innan till här, för nu är det så mycket här. Då slog du ut 4 tänder, du bröt käken, spräckte trumminnan och fick en kraftig hjärnskakning. Och din första fråga efter matchen var om du vann. Ja. Du hade det på kännen då, att det kan ha gått vägen. Nej, saken var den att jag kommer inte ens ihåg när jag, alltså efter den här knocken jag åkte på där, så kommer jag inte ens ihåg hur jag gick in till buren där. Jag kommer ju definitivt inte ihåg hur jag kom ur buren. Så jag vaknade och sitter i omklädningsrummet och klipper upp mina handskar och du vet, det är massa rössel och de springer runt där, så tänkte jag, fan, hur fan kom jag hit? Ja, vann jag eller? Var ju folk skratta. Okej, okay, men det gjorde jag inte då. Nej, men då får jag gå ut och checka. Och då, nej, men du ska till sjukhuset. Så kommer det, de rullar in mig. Jag kan gå själv. Nej, du ska åka. Jag tänkte, de är ju dumma i huvudet. Och så sitter det en väldigt, väldigt snygg sjuksköterska i ambulansen där. Och jag tänkte, hallå, tjena. Så jag frågar henne där, ursäkta mig, men har du nässpray? Hon tittar på mig och bara, så låg hon och skakar på huvudet. Så jag blev lite förbannad. Nej, nej, men då snyter jag mig väl i näven då. Det var bara att min näsa, den satt ju här uppe ungefär. Så jag drog tåg och fräste till och sen så, nu behöver jag inte nässpray längre. Ja, du ordnar det själv? Ja, jag löste det själv. Ja. Själv är bästa dräng. Så är det. Ja. Vi har en bild från det här också efter den matchen. Där är jag. Så såg det ut. Ja, du är en kämpe, du är en kämpe. Och i veteran-VM 2017 så bröt du dig så illa att ambulans fick tillkallas. Jag bröt mitt ben, jag vred av benet, så det gick av på typ 35 ställen. Jag tror vi har en bild. Det här var året efter. Var det någon som uppmärksammade att det var samma bild här? Ja. Jag har inte tänkt mig. Nej, jag kan inte tänka mig. Men var lite roligt där också, när du bröt benet så var ambulansmännen fråga om det var någonting du var allergisk mot. Vad svarade du då? Arga tanter och gejsare. Och det visade sig att... Hon gick och satte sig i bilen igen, för hon var både arg och gejsare. Så att, ja. Det kan ju inte gå bra jämt. Nej, och sen så tog det ju jäkligt lång tid med rehabiliteringen efter det, för hon ville ju inte hjälpa med någonting där. Nej, just det. Nej. Ja, du har haft det tufft, är du? Ja, men vi har haft jäkligt roligt på vägen. Ja, just det. Vi har ingen bild på det, utan vi har bara på misären här. Men den bilden är rätt rolig också, faktiskt. När du har roligt? Ja, någon av dem, så när jag ligger i gipsbagga. Ja, du hade roligt då också. Ja. Erika, över till dig.
Inte nog med att du har körat bakom Nick Borgen. Ja, körat. Ja, det kanske du har gjort också. Men, ja. Du har ju även inte bara deltagit i utan vunnit hela Kändis-Sverige bakar. Det stämmer. Ja. Oj, applåd där också. Tackar, tackar. Du är bra på att baka med andra ord. Jag har det då i alla fall. Alltså? Ja, men lite kniven på strupen och lite... Ja, det är bara då. Och så. Okej, okay. Ja. Du Erika, vi har en bild här faktiskt på det vinnande bidraget här i Sveriges kändis bakom. När man ser det där då så är det... Ja, men det där var min vinnare. Jag blev stjärnbagare efter ja. Det där. Ja. Det man mest funderar på är hur de andra konstverk såg ut om ja, det här. Det ska jag inte prata om, det var redan nej, jag menar det. Nej. Just det. Vad var du inte att den var fin, eller? Ja, du tyckte... Ja, men jag tänkte, varför gjorde du en bild på mig för? Ja. Ja, inte helt olikt faktiskt. Nej. Den hade lite mer hår bara. Ja, hela Kändis-Sverige bakar. Jag var ju med i hela Kändis-Gråbo bakar faktiskt. Ja. Gick det då? Ja, det gick bra. Men det är ingen som riktigt bedömer. Det är ett radioprogram, vet du. Så de bedömer inte på det viset. Vi återkommer till det snart. Nu ska vi in med ett alldeles nytt inslag igen här. Det är många nya inslag igen. Men nu är det faktiskt så. Det har blivit dags för vårt alldeles rykande färska här. Vår talangjakt, vår fruktlösa talangjakt ska vi säga. För det är så här, vi bjuder in en obegåvning här då som får komma hit och visa upp sina okunskaper i direktsändning. Och så blir det en stor jumbofinal då i slutet av säsongen där när vi korar en olycklig förlorare då av den här talangjakten. Och först ut i Otalang Sverige, det är ingen mindre än, ska vi se här, vinnaren i SM i björnbrottning, Löken Jäckberg. Ska vi se om vi har dig här någonstans, Löken. Hej, där kommer du. I'm a loser, baby. Hey. So why don't you kill me? Hej på dig. Hej, hej. Är det bra? Hej på dig, Lester. Ja, du är ganska nyligen hemkommen från SM i björnbrottning, ska vi säga. Så att du har knappt hunnit hem och vända. Men det är alltså det du pysslar med. Ja. Ja. Det är många kameror här. Det är inte lätt att veta vilka man ska vända sig till. Här. Men du snurrar du runt bara så ser alla dig där. Ja, Löken. Björnbrottning alltså. Lite udda sporten då. Hur kommer det sig att man börjar med någonting sånt? Jag tycker ju om skogsvandringar och gå ensam i skogen. Så. Ja, ja, just det. Du, björnbrottning är säkert många som är intresserade av här. Hur går det till? Hur gör man? Roligt att du frågar, Lester. Ja. Man går ut i skogen och så letar man upp ett björnide och så lockar man ut björnen och så börjar man brottas. Ja, det tycker du är en vits med att göra det. Ja. Om du skulle hitta någon nackdel med björnbrottning, om du ändå försöker lite grann, vad skulle det vara då tycker du? En nackdel som kanske inte är så positivt med björnbrottning? Om du tänker efter. Ja, det skulle nog vara att jag är pälsallergiker. Ja, ja men det är klart, det kan jag föreställa mig där. Då. Att det, ja, tack ska du ha. Löken Jäckberg alltså. Svensk mästare i björnbrottning och ja, får vi se hur det går i slutet av säsongen här då. Det är ju gäng otalanger som kommer in här då som vi prövar lite grann och tar pulsen på och så är det någon som tar hem nej, som förlorar i slutet av i säsongen. Så är det då. Vi vill också mjölka våra tittare på pengar. Därför har vi en massa krimskrams till försäljning i Lästershoppen. Och idag så framhåller vi extra här lite grann. Ska vi titta på en produkt vi har? Jag tror det är att linne, ja. Storleken har betedelse där. Något för dig kanske är du där. Ja. Väldigt, och det finns även i mörkbrott. Om man föredrar det, ja. Vi har även en, ska vi se vad detta är, förkläde. Inget luktar som Erikas bak. Nej, det kan man också kanske om man tycker den är trevlig. Och den finns även som tandborste faktiskt, kan man beställa. Ja, vad säger du Crazy? Hur går det för dig ikväll här? Ja, men det går helt okej tycker jag. Tycker du? Ja. Jajamensan. Det säger du varje kväll här, men det går ja, det är, men jag tycker alltid det går bra, vet du. Ja, men sen... Det är trevligt att vara här och träffa Erika och Eddie också. Ja, gästerna, det är inget fel på. Det är inte det jag menar. Nej. Det är ju resten av... Ja. Nu är det så här, ju förresten, jag tänkte på det. Jag berättar ju mycket här, eller i varje program om mig lite grann, så här att jag bor i Gråbo, men det är ju ingen som vet något om dig.
Nej, jag har inte öppnat mig så riktigt ännu. Nej, liksom. Du gillar inte riktigt det. Nej, men då tänkte jag ta tillfället i akt och öppna dig lite grann. Asså. Ja, jag har skramlat fram lite bilder här på ja, hela din bakgrundshistoria kan man säga. Så jag tänkte dra din levnadshistoria här nu om det är okej med dig. Jaha, ja. Ja. Vi gör det. Vi tittar här, det första och är det barndomen tror jag. Här ja, det, när du var barn. Var det en bra barndom? Ja, men det var ju absolut livfull och trygg. Ja. Definitivt, ja. Sen kommer nästa bild här då. Då var tiden i Barbados tror jag. Just det. Ja, just där det. Är du. Ja. En härlig tid. Ja, men det var en härlig tid. Alltså. Ja, visst. Ni började nu på länge. Ni började redan i gymnasiet eller vad? Ja, precis. Ja, det stämmer. Jajamän. Ja. Och sen, det ser man ju där. Ja, det är ju väldigt unga på den här bilden. Ja. Särskilt du där då. Ja, men så är du där lika då på något vis man ser. Ja, att det ja är du. Tack, tack. Ja. Vi tar en bild till här då, det är den sista tror jag. Det är tiden efter Barbados, ja. Ja, okej. Okay. Ja. Det är så det kommer sluta. Ja, just det. Ja, det går ut för det. Ja, okej. Okay. Ja. Det är bara att se framåt. Tycker du att jag har missat någonting eller var fick jag med det mesta? Nej, men jag tyckte du målade upp en fin bild där verkligen. Alltså. Ja, men vi har ju verkligen lärt känna varandra under de här veckorna nu. Ja, absolut. Jag alltså. Behövde ju inte fråga dig om någonting, utan det här är ju någonting som jag har listat ut kan man säga. Ja, ja precis. Annars hade du ju bara fått fylla i om du tyckte att det var något jag missade. Men nej, vi har ju en telepatisk förmåga så vet du. Ja, visst har vi det. Ja. Och nu är det ju faktiskt dags för ditt alldeles egna lilla inslag. Just det, precis. Ja, för varje vecka så har du ett eget litet inslag. Ja, ja, precis. Det är en meloditävling. Och det är alltså... meloditävlingen heter Rederiet eller Game of Thrones. Så att jag spelar alltså en melodi, antingen Rederiet eller Game of Thrones. Och så får man gissa vilken det är. Liksom. Det är lite lurigt. Det är lite lurigt faktiskt. Okej, okay, så ja, då ja. Ja, ska jag försöka göra. Lurigt alltså. Ja, det tackar. Ja, nu som jag tänker, man har ju båda sådär. Det är lite svårt, de är ju rätt lika. Ja, faktiskt. Det är ju nyansskillnader där ja. Alltså. Ja, det är ju svårt alltså, det är ju hugget som stucket. Men då får man alltså då gissa på detta så får man skicka in svaret. Ja, helt och vart skickar man det då? Det vet jag inte. Nej, men det är ju huvudsaken är att det är inne då innan fredag så att då blir redaktionen ja, det på lördag förmiddag. Ja, precis. Där, så skicka iväg, det är snarast. Ja, då har det blivit dags här för ett inslag av någon slag här. Då är det ett inslag helt enkelt som vi ska titta på nu här och då kommer det här. Tobias, det var så här när vi gick ut med att du skulle få gäst här hos oss. Så var det många som hörde av sig med hälsningar till dig. Vad bra. Ja. Är det någon du kommer att tänka på som skulle kunna skicka en hälsning till dig från Göteborg? Från Göteborg? Hur ska vi se? Åh! Får jag chansa på en då? Det kan inte vara det, men kanske Stefan Liv vore trevligt. Stefan Liv? Ja. Det är det inte. Vi tittar. Ja. Hallå Tobias, det var Niklas här. Du har haft så jävla mycket att göra, men har de frågat dig från podcasten Lester så ställ inte upp, var inte med. Ja, nej, för vi har till och med bildat en stödgrupp. Lester, akta dig som helvete. Är det inte de som är så pretentiösa va? Och vi har också varit med. Vad heter den från Lester som har det? En jävla dryg jävla. Det är ju Lester som har den. Heter han Lester? Ja, ja. En sån jävla dryg människa. Ja, så Tobias, ställ inte upp. Kolla på här. Har du någon fråga där från Lester? Fy fan, riktigt. Pratar ni om det igen? Ja. Jag sitter här flera timmar, jag måste släppa det här nu. Men han har blivit kvist, va? Åh! Oh. Vilken jävla nolla, fy fan. Nej, knäck den kvisten. Ja, det så. Säger jag. Ja, över benet, va? Ja. Men vi vill inte säga för mycket, Tobbe, men mer än att... Akta dig som fan! Spring! Ja, alltså vi... Var inte med. På riktigt. Nej, det är så dåligt. Ja. Och om du mot förmodan har tackat ja så har vi bildat en stödgrupp här. Sålt din själ till djävulen om du är med där. Då är du körd i branschen. Om du är med där så är du körd. Lester med rester kallar vi vår stödgrupp. Akta dig. Akta dig. Hej. Det var en ganska väldigt subtil varning. Tre människor som aktivt ville varna mig. Ja, för synd att du inte tog del av den tidigare kan man... Ja, jag hade gärna fått i mejlet innan. Men... Ja, men det är ju snällt av dem ändå. Ja, det är goa gubbar. Ja.
Trevlig hälsning till Tobias där. Ja, då har det blivit dags för Pippis alldeles egna lilla favoritinslag här. Pippis Pippi. Var har vi dig Pippi någonstans? Ute här någonstans i lokalen? Kollar köksavdelningen och det går ju härligt till här, och det här med veckans Pippi, det är ju ett riktigt gott och genuint inslag här hos Leicester, och vi återkommer ju varje vecka med den här djupodlade frågan Pippis Pippis ja. Pippi. Just det. Varför har vi det här inslaget? Det är ju du som har valt det då, Pippis Pippi. Det är ett djupt odlat, du har ett fågeligt intresse som ligger i botten här, det är det handlar om. Nej, inte alls. Nej. Okej, men vilken fågel, vilken Pippi är det då som är veckans Pippis Pippi i Pippis Pippi? Veckans Pippis Pippis i Pippis Pippis i här på Portbelle, det är faktiskt vanlig anka. En vanlig anka, har vi den på bild där. Ja. Den känner vi igen, den har du sett crazy. Ja, jo. Men då, ja, tack så hemskt mycket Pippi. Ännu ett djuplodande reportage från någon, vart som helst där på Portbelle. Ja, Eddie, du har ju även varit grapplare. Ja. Ja, det är ju ett konstigt ord. Jag har haft många strängar på lyran. Ja, just det. Jag kan visa vad jag fick upp här när jag googlade grapplare. Då fick jag upp den här bilden. Nu ska vi se, säger producent Mikael. Där var den här. Är det du detta? Slående likhet. Vad är grappling? Nej, grappling, det är väl en slags brottning, fast den är lite mer brutal, att man bryter mot leder och man stryper motståndaren och lägger sig på honom jättetungt. Ja, just det. Ja. Vi har inga bilder, Eddie, från din tid som det, men vi har det är inte så långt ifrån det vi har tittat på kanske. Nej. Just det. Och Erika, det är ju ingen ände på alla dina bedrifter, vad du har åstadkommit här. Du har ju även varit med i Let's Dance. Ja, det stämmer. Ja, kom på bronsplats. Mm. Ja. Vi har ju inga applåder också. Tack. Ja, gäster vi har, crazy. Ha. Vi har åstadkommit. Vad vi har åstadkommit? Nej, ingenting. Det är det här programmet. Ja. Och det är ju, nej, det är ingenting jämfört med sig. Nu är det så här. Vi har ju inte lyckats få tag i några rättigheter då från TV4. Kan inte visa några bilder. Men det vi kan göra är att vi kan visa. Du, vem var du dansade med förresten? Daniel da Silva. Jag tror vi har en bild på Daniel här. Där, ja. Det var ja. Långt våra rättigheter sträckte sig där. Men fint. Ja. Kommer minnena tillbaka när du ser bilderna här? Mm, det är det. Särskilt kläderna där. Ja, jag vet det. Ja, det är fint. Dansar du fortfarande? Nej, det gör jag inte. Och inte innan heller, utan det var bara då? Det var bara då. Ja, 10 veckor. Och du kom 3. Mm. Ja, det är bra jobbat. Hade vi inte haft så snäv programtid här så hade vi lagt in en applåd till. Där. Vi måste vidare, vet du. Ja. Alltså? Ja. Tyvärr, Erika, tyvärr så får vi klippa bort den i efterhand. Men det är okej. Ja. Ni har ju båda en koppling till Landvetter. Erika, du är därifrån. Mm. Växte upp där, och Eddie, du är det inte. Nej. Men du har ändå en koppling dit, kan man säga. Eller du bodde där ett tag. Ja. Ja, just det. Det är bra. Och du är tillbaka nu igen. Jajamän. Du har svårt att bestämma dig? Eller? Nej, jag har bestämt mig. Du har bestämt dig. Ja. Tills nästa gång du flyttar. Nej, jag ska vara Som en liten avslutning här nu då, så tänkte vi testa era kunskaper i det gemensamma ämnet här nu då, landvetterkunskaper, i ett litet test som vi har valt att kalla då Land, vad heter det? I land, i land, vad heter det? I land. Va? Har du skrivit en egen jingle? Ja, det är roligt. Duktigt. Då har du åstadkommit något ändå. Ja, där. Jag har lite bra. Smått. Jättefint. Jo, är ni beredda här då? Mm. Kommer första frågan i land, vad heter det? Eller som det stod också, land vet det fan. Kan vi kalla den också. Första frågan. Men herre, just det, ni ska ju ha så. Det är ju på riktigt. Ni ska ju tävla mot varandra här. Du får inte visa den andra då vad ni skriver. För då blir det ju strykna och då vinner ni ingenting. Det är ingen som vinner någonting i den här tävlingen här då. Men ifall någon skulle... Så, är ni beredda? Ja. Då kommer första frågan här ändå i land. Vad heter det? Vad kallas det när man kliver över plankan i längdhopp? Ja, den har inte jättemycket med landvetter att göra. Det har den inte, men det finns säkert någon koppling där. Ni ska få alternativ också, så inte börja. Ja, inte tjuvstarta där, Rika. Jag såg att du var på det. Men här kommer då alternativen. Vad heter det när man kliver över plankan i längdhopp? A. Klavertramp. B. Snesteg. Eller C. Donald Overtramp.
Mm. Vi ser, får nog begära ett svar där. Ska vi se. Ska ni hålla fram skyltarna, vad ni svarat? Snedsteg, och det var även det. Ja, just det. Ja, vi får se sen. Vi summerar ju slutet av tävlingen här. Nu förstår ni lite grann hur lurig den är, tävlingen. Vi tar en fråga till. Vem körade inte bakom Nick Borgen i We Are All The Winners? Ska ni få tre alternativ här. A. Björn Borgen. B. Anders Borgen. Eller C. Finger Borgen. Ja. Lurigt. Det är svårt, det är ju svåra test. Ja, det är jättesvårt det. Se ja, båda. Ja, nu är det jämnt. Nu har de svarat samma alltså på samtliga frågor. Då är det ju utslagsfråga. Jaha. Då är det utslagsfråga. Kommer sista frågan här. Nu gäller det då alltså. Vem av följande är inte en känd svensk brottare? Kommer alternativen. A. Pippi Långjump. B. MMA-knyckare. Eller C. Brottning Silvia. Pippi Långjump, MMA-knyckare eller brottning Silva? Ja, det måste ju nästan vara rätt svar. Ja. Ja, det var ju jag fick inte ihop några poäng alls där faktiskt på er, så att det var, vi får stryka den tävlingen. Ja. Men det var ju roligt att ni ville vara med. Nu är det så här att vi faktiskt har ett, det, egentligen skulle vi ju tryckt in här gästernas önskelåt, men nu har vi fått in en begäran från en av gästerna som vill sjunga själv. Vill sjunga här nu. Och det är du, Eddie. Du har önskat om att få sjunga en låt. Är det inte så? Okej. Okay. Annars är det ju dumt att jag sitter och annonserar det här nu. Ja. Ja, så. Ja, och nu är det så här att du har ju, hade ju ett krav. Om du skulle sjunga den här så ville du sjunga den med Carola! Ja, du kan. Ja. Ja, Carola kunde inte komma. Men... Ja, hon kunde komma, men hon ville inte det. Nej. Så då frågade vi Erika, men hon slog ju bakut. Jag tänker inte göra det, då kommer jag inte alls. Så kunde vi inte ha det. Och så då återstår ju bara, då är det Crazy och jag som får sjunga själva duetten med dig här nu då. För låten är... Ja, vilken vill du? Ja, ska jag säga det? Ja, tycker jag. Och då är det, är Shallow. Det är ju den du ville sjunga då, från Mupparna. Eller vilken är det den är med? Ja, det är en film i alla fall. Game of Thrones. Game of Thrones, ja. Ja. Rederiet kanske. Ja. Rederiet. Ja, Game of Thrones eller Rederiet. Ja, och då, ja, ni sätter väl igång. Och du, ja, det gör vi då. Ja. Ja, vi kör. Amen. Vågar jag lära, eller går ni? Tell me something, girl. Woo! Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. And all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you happy in this lonely world? Tell me something, rotting sky. Are you looking for this gorgeous girl? I love you, Eddie, Eddie, because you are so good. Tell me something, Eddie. How do you feel when I'm sitting in your knee? In the shallow, far from the shallow now. Oh!
denna brud? Eller vill du bara sitta där och titta på mig? Är du av alu? Det var ju inte Carola, men det var ju ändå, det var ju nära. Det var bättre. Det var bättre. Ja. Ja. Jag är inte kär i Erika längre. Nej. Jag har en ny kärlek nu. Det är Lasse-Maja som gäller. Ja. Ja. Ja, ska vi ta och kika lite grann på nyheterna som har varit här i veckan? Och när vi kollar nyheterna så är det givetvis den mest tillförlitliga källan som vi går till, och det är Gråbo-posten. Ska vi se vad det är som har hänt här i veckan i Gråbo? Är det Bengtsson som siktar på pensionärs-VM? Det har du inte berättat om här ikväll. Ja, jag tänkte jag släpper den här nu. Du släpper den här. Bomben. Ja, just det. Bara 20 år kvar, säger du där, lite citat. Ja. Ja, nej, men det är ju... Ja, alltså det är... man går ju ut med... Du har ju tid på dig att träna där. Laggan i toppen, jag vill säga. Ja. Du ser, har vi något mer som har hänt i Gråbo här? Barbados medlem hoppar av enmansband. Ja, just det. Oj då. Okej. Okay. Inte många kvar nu. Nej, det kan det inte vara. Alltså, nej. Nej, det var en tuff... Det var tuff. Ja. Tufft besked. Ja, just det. I direktsändning där också. Men du repar dig. Ja, det tror jag. Det kommer, jag kommer tillbaka, vet du. Ja. Se, nu tar vi en liten paus här. Ta ett inslag här. Det är ju någonting som... Pippi på stan. Något kul. Lästegert här, och jag befinner mig i detta nu i Gråbo. Är du intresserad av vad som händer och sker i Gråbo? Du hittar all info på hemsidan pollenrapporten.se. Halleluja. Till Marklandsgatan, ja. Ska passa och åka här. Egen tidtabell. Här ligger en trottoar här framme, och så går de mitt i gatan, folk. Vita elbilen också. Med långa sladdar. Pratar gör de inte med varandra, utan de sitter och blänger i sina telefoner, och så blänger de på mig också. Ja, han är inte i tid heller. Hur svårt ska det vara att hålla en tidtabell? Ja, det är intressant. Hallå? Fick vi tummen upp? Vad roligt. Titta här, går de lite barklädda. Ja, han har träffat en chicaroa där borta. Ja, ja. Herregud. Halleluja. Ja. Eddie och Erika, vi börjar närma oss slutet på programmet här. Är det, jag ska bli skönt att, få, skönt att komma hem. Ja. Det var väldigt trevligt att vara här. Alltså, tycker du det? Ja, första gången. Ja, det är du den första som säger det, kan jag säga. Mm. Tycker ni vi har missat någon fråga här i era karriärer? Nej. Massor. Jaha, okej. Okay. Du får väl komma tillbaka. Ja, det får göra det. Ja, just det. Vi har, ses nästa vecka. Ja. Vi har väldigt många gästplatser att fylla, kan vi säga. Ja, men det är ju så, tiden rusar här då. Vi måste dra åt snaran för ikväll. Och först då ska vi ju, innan vi gör det, ska vi kora vinnaren i Gråbokrysset. Och rätt svar var ju här då, ska vi se, Glenn Tipton, givetvis gitarristen i Judas Priest, som gästade Camilla Lendo till scen i premiärprogrammet. Det kommer du ihåg nu när jag säger det. Ja. Ja, just det. Och det var som vanligt ingen som visste det, utan vi har ju då anmält den kampsportsotränade campingbrottaren från Amöba Camping. Redan innan programmet gjorde vi för det faktiskt, att han sitter bakom lås och bom nu har gjort under hela programmet. Räkna kallt med att ingen skulle komma eller kunna det då. Så kan det gå. Vi, ja, tack gästerna för att ni kom hit och förgyllde tillvaron för idag. Tack så hemskt mycket. Tack. Tack. Ska ni få lite, just det, vi har ju varit på Gråbos hemvän, skicka med lite presenter till er här också. Så, som plåster på såren, kan vi säga. Det är inte... Det tröstar inte mycket, men det är liten plåster på såren där. Tack publiken för att ni har hållit er vakna här då, så här länge. Får ni gå hem och lägga er efter detta. Sponsorerna, Leffes VVS och begravning. Tack till Porter Pelle givetvis, som ställer upp med allting här nere, och personalen. Och Mats i köket där. Hej på dig. Nej, han såg inte. Skit. Och tittarna hemma då, de har ju gått och lagt sig nu allihopa. De har varit vakna någon gång under sändningen, men tack i alla fall. Om det är någon som tittar på reprisen kanske här då. Och ja, det var det hela. Vi ska bara nämna det också, att ni får inte glömma att köpa Lästerlott. Där hela överskottet du går till namngivna, anonyma, blygsamma exhibitionister i den slutna föreningen Extrovertas ensak på Ringön. Finns att köpa i alla osorterade second hand butiker. Ja, det var det hela. Crazy, har du något att tillägga? Nej, tycker jag inte. Jag är jätteglad. Ja, vi brukar få med det mesta i den här oerhört utdragna sändningen som vi faktiskt. Ja. Pippi, har du något att säga där borta?
De håller på att jobba i Götatunneln. Ja, just det. Ständigt problem, ständigt problem. Ja. Ja, men då gör vi så att vi avslutar som vi brukar med en folkkär gammal truddelutt, och då kan ni hänga med allihopa här. Det är ju en, ska säga, musiken är ju känd, men texten är skriven av Örsen som vi brukar skriva. Ja, just det. Ja. Då säger vi som vi brukar göra när vi avslutar det här programmet. Godnatt Gråbo. Är du dum i huvudet? Är du från vettet, människa? Rudis bombad bänktrög och IQ-bli. Är du ding i roten, puckat, pantat, bundig, ODB? Se den hamsten är död, bara skum, ingen öl. Sorry, men man undrar ju. Så jag ber dig, svara mig nu. Jajamensan. Är du god i hela huvudet? Ja, du vet, man är från Götet. Och vi ger lite framför flötet. Är du god i hela huvudet? Ja, det är rena nöjet. Det väckt som kanot utan ursprungsamerikan. Spejsar du blå spräng, puck och puck och bäng. Och är du vrång i skallen, är korkar tjock i skallen, imbecil. Ser en hamsten är död, bara skumningen öl. Sorry, men man undrar ju. Just det! Jag ber dig, svara mig nu! Ja! Ja, får vi den publiken då? Oh, oh, oh. Är du god i hela huvudet? Ja, det man är från Götet. Och vi är lite framför flötet. Är du god i hela huvudet? Ja, det är Thank you.